Wow, det är så coolt. Kör helltipset selfie style. Ah, det är så gött att inte Kalle här. Nu kör vi. Tjena allihopa och välkomna till helltipset vecka 12. Kalle är på sminkkurs. Men jag är här och jag kör lite selfie idag. Visst är det vackert? Ni vet väl att jag har spelat in en dokumentär med Wahlberg. Jag älskar dem i det laget. Jag måste verkligen tacka dem så mycket för att de ställde upp. Det gick ju inte superbra i kvartsfinalen. Men jag måste faktiskt säga att det här är nog den dokumentären som jag är mest stolt över. Jag sitter och redigerar den just nu. Här kommer en liten glimt. Rickard Eriksson kör sten. Nej, jag nöter lite grann min kant bara. Försöker få in lite feeling bara inför matchen här. Hamnar ofta på den här kanten så att jag bara kör ut en nötning. Jag tycker det är gött att köra på, få urkroppen lite grann sådär. Jag vet inte, jag tycker det är onödigt att gå hit och slänga bort en dag när jag ändå kan få in lite känsla. Tyckte det kändes så där igår så att det finns en del att förbättra så det är lika bra att köra på till det. Den uppmärksamma lade märket att Rickard hade helixklubban där när han tränade sina skott. Just helixklubban får vi in i lagen nästa vecka. Och det är ju så att alla som förbeställer den får med en KH-grip grå och ett neongult X-Blade helt gratis. Det gäller fram till dess att vi får klubban i lager. Sen har jag en liten specialare. Alla ni som köper en klubba på klubbhuset.com över helgen får med en KH-grip röd helt gratis. Och det är nu gött allihopa! Tja! Sen är det ju så här, jag är ju dum i huvudet. För att det var ju det viktigaste av allt. Jag skulle ju säga när jag släpper första avsnittet av dokumentären. Det släpps nästa fredag. Hej då!